God morgon, eller eftermiddag, eller kväll, eller afton, eller natt, eller vad det nu är för någonting. Man vet ju inte det så noga nu för tiden när det gäller poddar. Men du lyssnar på veckan som gått. Mattias har tagit semester ett litet tag och jag, Erik, kommer att hålla skeppet flytande, eller vad man ska säga, under hela sommaren. Det är ju så att fram till någon gång i augusti-september så kör vi det här programmet och sen kommer IT-säkerhetspodden tillbaka. Så idén med veckan som gått är att prata om det som har hänt nyligen under veckan. Och idag så skriver vi vecka 27. Du kanske lyssnar på det här vecka 28, men ja, det här är inspelat lördagen den 6 juli. Så då kör vi. Absolut. Nu när ni vet programförklaringen och vad det handlar om så kanske vi ska titta lite grann på vad som händer just nu. Och ja, ni vet ju att det senaste inslaget som gick i luften, om man får uttrycka sig så, var det om Huawei. Och det spelades in alldeles innan någonting nytt hände. Så ja, jag måste faktiskt lägga till en liten historia på den här intressanta berättelsekedjan som handlar om just Huawei. Det är bara några dagar sedan som, ja, den 29 juni faktiskt, som G20-mötet gick av stapeln och Trump och den kinesiska presidenten Xi Jinping har pratat om att lyfta på de här sanktionerna. Nu är ingenting bestämt, men det verkar som att USA kan tänka sig gå med på att lyfta sanktionerna mot Huawei, vilket skulle betyda att de återigen kan samarbeta med andra företag. Och kanske, om Google går med på det, att det också skulle kunna innebära att man kan börja använda Android-operativsystemet i sina nya telefoner. Alltså ingenting är sagt än, men det öppnar en dörr för en möjlig framtid där Huawei kommer tillbaka på banan. Så vi kommer att få hålla er uppdaterade och berätta mer om det när det händer saker och ting. Just nu är det allt vi vet. Så sista kapitlet i den historien är definitivt inte skrivet. Nu får jag be lite grann om ursäkt om ni undrar vad det är som surrar här i bakgrunden, så är det min dator. Jag sitter inne i mitt arbetsrum och spelar in. Vi kanske hittar bättre metoder att spela in senare, men ja, för närvarande får ni stå ut med att datorn varvar upp ibland med fläkten och sådär. Ja, sen har vi YouTube. Jag vet inte, jag tycker det är superintressant att titta på saker på YouTube där det handlar om nätverksteknik och sådana saker. Och det, jag vet att det är många som tittar på instruktionsvideos som handlar om hur man hackar system. Det är ett bra sätt att kanske lära sig hur en ny attack fungerar. Man kanske tittar på någon som attackerar en trasig webbapplikation med Burp Suit, eller kanske en demonstration av Mimikatz, eller någonting annat, någonting spännande med Metasploit Framework som man kan göra. Nu är det så här att tidigare i år så har YouTube lagt till hackande och phishing, alltså information om hur man gör hackning och hur man gör phishing. Den typen av videos har nu YouTube sagt ska förbjudas. Så det innebär att ja, det är en lite tråkig utveckling. Jag förstår ju naturligtvis vad det är de vill göra, att YouTube vill få bort saker och ting som lär hackare att förstöra och ta sig in i nätverk och såna saker. Man har ju tidigare till exempel gått på och förbjudit högerextrema videos, vilket inte jag klagar på något sätt. Det tycker jag är ganska bra. Man har även gått ner och förbjudit folk som håller på och visar upp vapen och sånt, nu med tanke på de här skolskjutningarna som har varit de senaste åren. Och det kan man diskutera hur man vill, om det är bra eller dåligt. Men det är som sagt, vi ser att YouTube låser ner vad som får visas. Och jag tycker ju lite grann så här, att i alla fall när det gäller att titta på hackning och den saken, den typen av information, så jag tycker det är lite sorgligt på något sätt. För att YouTube är ändå en väldigt bra kanal för att
en säkerhetsspecialist ska kunna lära sig vad som händer just nu. Och ja, det är ju en del riktigt legitima sajter som har fått sina YouTube-videos nedtagna. Och det gör ju att det sätter lite grann en dämpare på det hela. Man vet inte längre om man kan lägga upp de här sakerna säkert. Och samma sätt är det ju också det att i vissa lägen kan de ju demonetisera videos. Det vill säga, de säger så här, ni får inga reklamintäkter för den här videon för att de stöder inte våra guidelines. Och det gör att det kanske blir färre sådana videos. Och det är ju lite synd. Sen tänker jag så här, och nu kanske jag är lite raljerande då, men de som tittar på en video om hur man hackar någonting, sen gör exakt samma sak. Det är vad vi i dagliga fall kallar för script kiddies. Alltså folk som absolut inte har en aning om vad de håller på med. Och om verktygen inte funkar så har de heller ingen riktig aning om hur de fixar det. Utan de går ut på någon kanal och frågar, hey please fix, help. Och sen blir de utkastade därifrån. Jag tror det är väldigt få riktiga hackare som lär sig på YouTube, utan det är oss säkerhetsspecialister, en del script kiddies och naturligtvis folk som vill hålla sig ajour med vad som händer. Sen kanske en del hackare också lär sig det, det vet jag inte, men jag tror att ta bort de där videorna kommer inte att göra mycket till. Mm. Ja, det var det. Sen vet ni ju att vi har pratat om mobilt bank-ID en hel del. Nyligen för några avsnitt sen så pratade vi om att man har lagt till en QR-kod. Och det funkar ju som så att man fotograferar den här QR-koden och då vet man att mobilen som du signerar med och datorn som du loggar in med är på samma plats. Och det har fått effekter nu. IDG rapporterar att finansiell ID-teknik som äger BankID, ja, de har ju infört det här. Och den nationella operativa avdelningen på polisen rapporterar att bank-ID-bedrägerierna, eller det som kallas för wishing, som är en sorts phishing där man lurar folk att använda bank-ID för att signera transaktioner, det har minskat med så mycket som 90%. Så då är ju frågan, då har man klippt av en ganska stor attackvektor, om man så säger. Vad betyder det? Ja, man har ju sett att hackare nu försöker få sina offer att istället för mobilt bank-ID använda bankdosa. Som ni säkert kommer ihåg så var bankdosa det man använde innan mobilt bank-ID var populärt. Om någon av er fortfarande har kvar, jag har kvar min liggande i någon låda där. Så de försöker få folk att använda den istället, för den kan man ju fortfarande göra därmed. Men det har ju, som polisen noterar, inte funkat så där extremt bra. Så ja, vi får se vad som kommer upp som nästa typ av attack när de hittar en väg runt det där. Men just nu så ser det väldigt bra ut. Och de personer som inte är lättlurade, eller som man ska säga, som kanske kan det här mer tekniskt, för dem så gör det ju ingen större skillnad. Men jag tycker att den här QR-koden är en kanonlösning. Jag tycker att det är en briljant liten idé. Ja, och sen har vi nygammalt malware. IT-säkerhetsforskare har upptäckt ett nytt ransomware som går under namnet Sodin, S-O-D-I-N. Och sårbarheten den använder anses vara, enligt en del tidningar och sajter, var en zero-day exploit. Men det är helt enkelt inte riktigt sant. Det är absolut inte en sådan. En zero-day är ju helt enkelt en sårbarhet där det ännu inte finns någon fix till det. Men här är det faktiskt så att sårbarheten som den här ransomwaret använder upptäcktes av Kaspersky augusti 2018. Och Microsoft la ut en säkerhetsfix den 9 oktober 2018. Den här sårbarheten funkar på det sättet att om du har ett program som kör lokalt på din dator utan någon form av speciella privilegier, så kan det här programmet höja sig själv upp till administratörs rättigheter utan att gå förbi någon form av fråga. Vill du köra programmet administrativt? Den går förbi hela systemet. Och det här är ju någonting som gör att du behöver bara få den installerad. Så vilka skydd du än har, så då åker du dit på det. Och ransomware krypterar ju din disk och sen får du betala för att få loss de här filerna då, som de har krypterat.
För de av er som är IT-administratörer och sånt, så kan det vara bra att veta att Knowledge Base-artikeln, alltså den KB-artikeln som gäller för Windows 10 när man ska lägga på den här patchen, är KB446-2922. 446-2922. Se till att era klienter har den patchad, för just nu så pågår det många attacker där folk via webbläsare får in en attack, eller via andra vektorer då, så att säga. Så det är det som händer. Ja. Och sen sista berättelse för idag, så tänkte jag ta det här med influencer. Jag vet inte riktigt, eller de flesta måste ju ha hört vad en influencer är. Men för den som av någon anledning har sovit under en sten de senaste 2 åren, så kan jag berätta att en influencer är en modern variant av sandwichmannen. Ja, sandwichmannen är inte någonting man har hittat i en arkeologisk utgrävning. Även om det kanske skulle passa där också, jag vet inte. Det är helt enkelt en man eller en kvinna som går runt med plakat. Ät hos Joe's hamburgare. Eller någonting på gatan där med stora plakat och, som säger, och visar upp det där. Idag så heter de influencers. De tar emot en massa varor som de får gratis. Och sen, ja, motprestationen är att de berättar för alla hur perfekta de här varorna är. Alltså, jag har ingenting att säga om folk som tar emot varor, recenserar dem och ger dem ett ärligt försök, oavsett om de sen säger att det här var riktigt dåligt eller bra. Men en influencer förväntas ge reklam och alltid rekommendera de produkter som de får, oavsett vad det är för någonting. Okej, okay. Så de är reklamskyltar, skyltfönster mot många lyssnare. Och historien handlar om, ja, det är i USA, i Los Angeles. Det finns en kille som heter Joe Nitchie som äger en glasskiosk på hjul. En så kallad food truck, eller vad man ska kalla den. Hans företag heter CVT Soft Serve och de går tydligen riktigt bra där borta. Säljer massiv mängd glass och det köerna ringlar långa till hans food truck då. Nu är det så att han har börjat upptäcka att influencers kommer till honom och vill ha gratis glass. De säger så här, ja, men om jag får den här glassen, hans glass kostar typ $4, så det är inga stora summor pengar. Om jag får den här glassen så, ja, då taggar jag den här foodtrucken på mitt flöde och då kommer folk att komma hit och jag har 50 000 följare, så det är jättebra deal. Han har börjat tröttna på de här nu och det har ju inte varit en gång, utan han får ju erbjudanden hela tiden från ungdomar. Ja, kanske lite, en del som kanske lite äldre då, jag vet inte, som hela tiden vill ha gratis varor. Och ja, det som fick honom totalt att lacka ur var när en person sa att ja, men vi har en fest här för 300 personer. Så om ni ser till att vi får gratis glass för en hel helg, ja, då kan vi göra massor med reklam för er. Detta fick honom att totalt spåra ur och han har nu en skylt uppe på sin, ja, glassbil, eller man ska säga, där det står helt enkelt att influencers betalar dubbelt pris. Ja, så är det i alla fall. Och jag har inte så där extremt mycket mer att säga just nu. Det här är lite grann dit att jag försöker känna efter om det funkar eller inte. Så berätta gärna för mig, är det tillräckligt, vill du ha mer, är det för mycket, hur känns det liksom? För nästa helg så kör vi ju igång igen med en vecka som har gått och då kommer vi ta upp allting som händer under den här veckan. Ja, nu ska jag se, 28 blir det, va? Så till dess får jag säga att sätt inte glassen i halsen oavsett vad ni har betalat för den.